Hej Josefin. Nu ringer Josefin. Du kommer dö. Åspen. Om man säger det är du Josefin. Vad jag skriver. Ja, det är mig. Ja, hej. Hallå? Jag ringer från Hyr och Film. Kör igen. Du lägger på mitt öra. Ursäkta. Bröst eller vad? Ja. Ja, jag tror det blev lite dålig täckning. Gud! Vad är det? Vad tror du med det? Det är lite dålig täckning här, va? Nej. Vår fakturatelefon. Säg bara, varför la du på? Så liten. Kan inte bara släppa den rätt med min mun? Han kör traktor. Ja. Du skulle ju bara säga, varför la du på? Men du la på själv. Men här bara, ja. Och så